Då ska vi se. Är då sannolikheten för A eller C detsamma som sannolikheten för A plus sannolikheten för C? Då får vi ta och markera vad som är sannolikheten för A. Jag gör den grön, sannolikheten för A. Det är åtminstone en etta. Så det var ju de här. Så. Och sedan då händelse C då. Det var poängsumman 7. Och då tar jag och ritar den i en röd färg. Och det är de här då. Oj, då blev det väldigt rörigt. Så, där har jag dem. Så då ska vi se då vad som händer. Så jag börjar med att titta på sannolikheten A eller C. Och då räknar jag då vad vi har för antal gynnsamma utfall. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Och jag ser till att jag inte räknar någonting flera gånger. 15, 36 delar. Och så tar jag sannolikheten för A plus sannolikheten för C. Då tar jag sannolikheten för A, det var att få åtminstone en etta. Och då räknar jag dem då, det är det gröna. Så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det ger 11 36 delar. Sen ska jag ta sannolikheten för C och det får poängsumma 7. Och det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Så totalt så blir det här 17 genom 36. Så svaret för det här är ju det att nej, det här är inte samma svar. Eller inte samma sak. Så svar. Nej. Det är inte samma sak. Likheten gäller inte. Sådär.